ska vi snurra. Alltså rulla typ? Ja, typ. Så. Det var jättekul. Och sen ska man träffa mål gärna. Bra. Ja! Allt vad du kan. Bra. Testa du. Jag tror han gör. Ja. Din tur. Ja! Kom. Kolla här. Kolla. Titta. Behöver man vara rädd för att man ska få deras tänder på sig? Man vill tänka på det. Då får hönen släppa. Kom. Jag är lite lugn nu. Man tar det största hålet och sen igenom. Och så det är lite mindre sen genom huvudet. Lilla. Så. Och sen halsbandet byter man som plats med. Ja, just det, ja. Och. Framåt, framåt! Framåt! Kom igen nu, Rexa! Kom igen nu, Gunnar! Framåt, framåt! Framåt! Den ena handen håller du som en kikare. Mm. Och den andra har du som en telefon. Aha. Som en telefon. Ja, men det är lätt att komma ihåg faktiskt. Kikare, telefon. Mm. Mm. Hur gör man när man slår? Man vinklar som handen. Så. Och sen med andra handen gör man så. Så. Vänta. Oj. Oh. Ja! Det var inte farligt. Okej. Okay. Håll upp och böj. Böj. Alltså upp. Alltså böj. Ska jag prova att släppa? Ja. Avancerade grejer. Speciellt du, liksom. Nu börjar de dansa tillsammans. Hydromatic. Why's a greased lightning? Viktigast är att prata med hästen under hela tiden. Okej, vad säger man till hästen då? För att få den att gå snabbare så... Eller... Är det rätt? Och så drar man i tömmarna om man vill att de ska svänga någonstans. Vänster hand vid solar plexus. Där. Den är bas. Måste man tänka på hur man ser ut i ansiktet när man kör? Nej. Nej. Jag tänkte man skulle säga riktigt tuff. Va? Det där ser ju bra ut. Du kan det ju typ. Ja. Tack. Test.
komma upp till. Men jag kan testa idag. Testa. Det är så okej. Okay. Vad stora de är. Ja. Och tunga också. Ja. Men nu får du berätta för mig. Alltså, vad gör jag nu? Jag vet inte riktigt var jag ska börja. Då vrider vi den väl så att vi ser ut att så. Okej, och sen måste man liksom hitta. Jag ser lite moln. Jag ser bara vatten och... Nej, det var något som flöt. Där! Eller det var ett elskåp väldigt långt bort. På andra sidan en järnväg. Gud, vad svårt. Alltså egentligen så ska jag bara stå så här från början och sen hjälper du mig. Ja. Ah. Okej. Okay. Ready? Mm. Ready, one, two, down. Ska jag sträcka på benen eller ska de böjda? Böjda. Böjda. Okay. Och ihop. Det är verkligen inte så lätt som det ser ut. Nej, en gång till. Förlåt. Missade lite där. Okej. Okej, okay. Så jag står så här och sen ut. Ja, exakt. Ska man rikta den lite så? Eller hur ska man rikta? Rikta den lite bara rakt fram. Rakt fram. Upp så och så ut. Och sen in och sen in med armen. Ja, exakt. Ja. Och då, jag får kolla på er. Oj, så där. Okej. Okay. Hur mycket ska... Och det var ju tungt. Ja. Men gud. Ska jag ta lite mindre i början? Ni såg så... Det såg så lätt ut när ni gjorde det. Mm. Men vad är det för några här? De är jättemånga. Vad häftigt. Mm. Men matar ni alla kalvar på det här sättet? Nej. Den här har Kallen varit av med sin mamma tidigare, så att alla andra de får idéer från sin mamma. Ja, just det. Naturligt. Ja. Och så böjer du lite på armarna. Mm. Och har armbågarna in till dig. Mm. Och sen så lyfter du den armen och det benet. Samtidigt? Ja. Åh, herregud. Så.
Stina, det där var jätteläskigt. Oj. Oj. Åh, vad härligt. Oj. Ja, men det här känns jättetryggt. Men här kan man ju dingla hur länge som helst. Det var ju jättetryggt och skönt. Alltså det ser ganska lätt ut när du gör det. Vad måste jag tänka på för att vara så bra som du? Du ska försöka dra upp kroppen. Gud vad du är bra. Du är som en... Bra! Du kom jättelångt ju. Jo, du hade lärt mig en boll, eller hur? Ja, precis. Hur du kom så där. Mm. Oh, just så, ja. Japp. För när den här bollen då kommer här i luften och kommer hit, då ska jag försöka kasta upp den bollen, fånga den bollen och komma ner där. Men jag kan visa en sak som jag lärde mig. Ska vi se nu då. Undrar om det går. Okej. Okay. Och... Vänta, en gång till. Okej, okay, kom igen nu. Ja!